I sommar kommer Arvidsjaur att bli centrum för en stor europeisk helikopterövning. Ansvarar för övningen. Det här är en utbildning som samarbete inom EDA-länder där Storbritannien som övningsledare på svensk mark och med hjälp av tyskarna skriver driver en utbildning där man utbildar helikopterinstruktörer i helikoptertaktik. Det här innebär att det kommer att vara väldigt många främmande helikoptrar i luften i Arvidsjaurområdet här under juni månad. Ja, så är det ju. Tyskarna kommer med en tidsälje med en väldigt stor transporthelikopter. Österrike kommer med sådana som är mer vana att se, alltså samma typer som Sverige har och är en motsvarande typ av man tänker som gammal typ. Men det finns en sån typ. Men även svenska flygplanen SK-60 och stridsflygplanet JAS 39 Gripen kommer att delta i övningen. Och de ställer upp för att hjälpa i utbildningarna till instruktörerna bland annat eskort av helikopter och även i hur helikopter ska verka och motverka mot fientligt stridsflyg. Och att det var här i norra Sverige som den praktiska delen av har att göra med vårt stora och glest trafikerade luftrum. Mats Andersson igen. Vårat luftrum är mycket, mycket lämpligt för den här typen av övningar. Så att svaret är ja. Det som vi har att erbjuda från svensk sida är en fantastisk möjlighet med Vidsel R02 med sitt övningsområde. Men även möjlighet för flygning på ett annat sätt än andra länder har. Det är Mats Andersson som ansvarar för övningen på F-21. Reporter var P4 Norrbottens Ulf Larsson. Till sist kan vi meddela att SMHI har utfärdat en klass 1-varning för höga flöden i Kaitumälven och den övre delen av Kalixälven med biflöden. Och det här kan medföra problem med översvämningar. Kulmen väntas i början av nästa vecka. Det var nyheterna med mig, Katrin Notti. Ofti olla aidessa pese saametikai ja molen saagastan oftain. Ja kuulehvel maarehannas Anne Saaragi jäi ja jäs taitakin tuiskastal. Päälle rajussa ei ja molen hanna notti. Imagine if you were destined to greatness, that you could take this one little piece of the cake. If you were famous enough to get your name implanted on a pavement, imagine having the power to change the world with one stroke of a pencil. Broke all the fences, blocked out the henchmen. If your words were the oil to power the engine, for one moment if you could be living life like Sinatra's silver spoon. No more struggling.